här är ju ett gäng, tre i alla fall, som är himla bra på att tackla. Stefan, har du känt någon gång att du skulle också vilja tacklas? Vill och vill, men... Ja, okej. Okay. Men så här är det då, Niklas. Yes. Innanför här döljer det sig en uppgift. En uppgift. Det är bra om man kan tacklas utan bara helsike. Ja. Eller känner för det. Ja, det för att ta en nyckel till. Ja. Vem? Jag är lidare på isen och ska försöka tacklas här då. Se hur det går. Du är förbannad. Ja, ska du ska visa. Okej. Okay. Yes. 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 Varsågod! Det var ingen tid. Kom ut! Bra, upp med den. Bra, kött han på. Nu. Nej, lägg till det då! Lägg till! Så ja! Där har du det. Bra. Bra, bra. Bra, bra. Bra tryck. Det är bättre på mitt tryck. Bra. Mycket tid kvar. Ja, det känns bra. Ja, den var tuff. Vi ska se om vi kan hitta på något tuffare. Kom igen nu, häng på här. Energi. Energi, hur är det?